12.08 i matte 1b och 12.10 i matte 1a. Beräkna säger det här. Så ska vi ha a. Vi har 7, så tar jag med 5, adderar med 1. Så har vi. Och jag gör under istället. Så. Vi börjar från vänster, så 7, så tar jag med 5, 2, adderar med 1. Och då blir det 3. B. Har vi negativ 2, adderar med 5, så tar jag med 1. Så negativ 2, adderar med 5, är positiv 3. Sen subtraherar med 1, då är det 2. Från vänster. Kom ihåg att ni måste börja från vänster. Prioriteringsregel på något sätt. Så negativ 1, subtraherar med 3, adderar med 1. Har vi negativ 3, subtraherar med 3, och negativ 4, adderar med 1. Då har vi negativ 3. Det finns naturligtvis, ni kan se att den här och den där blir 0. Det är därför det blir bara negativ 3. D. Ser D till oss. Här 1 subtraherar med 7, adderar med 2. Här vi 1 subtraherar med 7 är negativ 6, adderar med 2. Så får vi negativ 4.